Vilka tjänar egentligen pengar i AI-racet och vilka kommer tjäna pengar framöver? Det är onsdag och du är varmt välkommen till Börslunch. 10 september i kalendern, trevlig stämning i studion tillsammans med Helene Groth, förstås microcap-förvaltare på Gaia, och Niklas Bergman, ny gäst, AI-entusiast, talare och jag vet inte vad. Inte enbart entusiast. Inte enbart entusiast, också kunnig förstås, som ni ska få höra snart. Är AI en bubbla, är vår första fråga. Min spontana svar på det är nej, generellt. Nej, utan jag tror att vi har sett många bolag också som börjar bära frukt och vi har sett resultat från AI. Så att nej, men däremot så kan det vara en bubbla inom vissa områden eller segment eller för vissa bolag. Samma fråga. Absolut en bubbla inom vissa områden. Jag kommer med från den onoterade sidan då, och där är det ju jättetydligt att en del av de här värderingarna kommer ju inte hålla. Samtidigt så långsiktigt så är det ju enormt intressant och det kommer ut intressanta applikationer ur det. Ja, vad tycker du om en bubbla? Absolut, men jag tycker allt är en bubbla och jag har alltid fel. Oracle är ingen bubbla, men det har fått en fylligare värdering i efterhanden igår. På Wall Street var aktien upp 28%. Där ser ni den. Jag får det till $200 miljarder ungefär. Nästa bild visar de största börsuppgångarna ever på enskilda dagar. Det här hittar jag på internet. Men Nvidia verkar ligga på första platsen med $247 miljarder på en dag. Så näst mest värdeökning. Vi får se om det blir verklighet i den riktiga handeln i eftermiddag. Det säger väl ändå någonting om efterfrågan på prylar för att fortsätta bygga AI. Ja, men absolut. Men det är ju bolag som Oracle, det är bolag som Nvidia då, som också växer enormt mycket, både i börsvärde och i omsättning och vinst. Och sen har det då deras utrustning levereras ju till molnleverantörerna, och de tjänar ju också rejält mycket pengar nu när allting ska in i molnet och alla ska bygga sina stora LLMs och sådär. Så absolut. Och det är också de som har kunnat göra de stora investeringarna och driva på framfarten av AI. Även om små bolag också kan gynnas av den framfarten och använda AI som ett bra verktyg. Det känns som det har varit storbolagsfördel när det kommer det. Men jag tänkte att jag skulle läsa upp lite fler nyheter som har kommit just på AI-temat, och de kom faktiskt igår. Vi har Nebius som rusade. Det här är ett bolag som knappades av från ryska Yandex. Jag tror det var kanske förra året, och de rusade 50% på nyheterna om ett stort avtal med Microsoft. Vi har Cognition AI som värderas till över $10 miljarder efter en färsk runda. OpenAI som funderar på att flytta för att det är för mycket politik i Kalifornien tydligen, och ASML investerar miljarder i Mistral för att ge europeisk tech en skjuts som vi kanske behöver. Sen så hade vi ju ett Eli Lilly som också lanserar en AI-plattform för mindre bioteknikbolag. Det här är bara igår. 5 färska nyheter, reflektion på valfri av dessa. Men man kan väl konstatera just att onoterat och det racet kanske är på väg på något sätt. Vi ser också Klarna-noteringen och att det är kanske lite riskaptit i marknaden. Ja, riskaptit i onoterat har ju funnits ett tag. Det kommer mycket av att det finns väldigt mycket pengar i riskkapitalmarknaden. Och generativ AI har blivit lite det man hänger upp det på, där man gärna skjuter till mycket pengar för att det behövs stort kapital då. Sen tycker jag det är intressant med Mistral och ASML där, alltså holländska halvledarbolaget som då investerar i europeisk generativ AI. Och Mistral har ju varit lite styvmoderligt behandlat i marknaden. Mycket på grund av att de stora amerikanska jättarna ligger lite för och de kineser som utmanar och sådär. Men i och med det här, det är väldigt kul för Europa. Även om när jag läste om det här så var det ju inte riktigt... ASML gör ju inte investeringen för att främja Europa och rädda Europa, utan de gör det rent på kommersiella grunder då. Men det är väldigt, väldigt intressant att Mistral får en rejäl skjuts av det här och faktiskt hitta sin nisch i den här marknaden. Vi fortsätter med dagens nyheter i den konventionella börsvärlden. Clas Ohlson upp 10% i organisk tillväxt i sin rapport, och ungefär lika mycket på börsen var det väl hand i hand.
Ja, det var väl en jättebra match. Jag tycker att du tog fram en rolig bild idag som jag vill att vi ska titta Jag på. pratade om Oracle i morse och noterade att Clas Ohlson har faktiskt gått ännu bättre. En utglasning, om ni ursäktar ordvitsen, från Oracle. Men däremot ska Oracle upp 30% till om efterhanden blir verklighet. Då kanske de närmar sig varandra. Så man måste inte vara AI-smart för att tjäna pengar. Man kan göra om dåliga handelskoncerner till bra också. Novo Nordisk ska göra om sig, slimmar organisationen. 9000 danskar ska bort. Nej, 9000 människor ska bort. Hälften är danskar, tror jag. Sänker prognoserna gör man i alla fall. Och så klarnar det till New York-börsen som väntat. Handeln börjar idag. $40 istället för 35-37. Helena var inne på att det här var en risk. Ja, men det var ju lite högre än vad marknaden hade förväntat sig också. Det är väl men kanske man kan tolka som en liksom, signal. Men det är också liksom, kul att på något sätt att det äntligen blir av den här noteringen. Har du någon Klarna-spaning? Vad var det? Jag ska väl inte spana Klarna egentligen, men var det 26 gångers övertäckning och något sånt där? Vilket innebär att vad jag än säger så finns det då mängder med människor som kan det här bättre och förstår det bättre. Men jag tror att det är också en riskaptit. Det har inte varit så mycket noteringar. Klarna är ett bolag som, oavsett om man tycker om produkterna, så har de ju varit otroligt duktiga på att bygga bolaget och på att driva försäljning. Och sen också att de noteras i USA, och USA är då den största växande marknaden för Klarna. Ursula von der Leyen höll ett linjetal i morse där hon varnade för att tillgången till amerikanskt riskkapital gör att europeisk innovation tvingas ut ur kontinenten. Apropå, nu har vi bättre börser i USA, vi har bättre riskkapital i USA. Kort reflektion, jag vill inte prata politik för länge, men du jobbar ändå med en europeisk investeringsfond. Ja, jag jobbar med EIC Fund som är EUs riskkapitalfond. Och den har ju skapats just för att tillgången på riskkapital är begränsad i Europa, framförallt vad det gäller tekniktunga bolag. Där amerikanerna är mycket, mycket mer riskvilliga. Då. Och vi ser ju på gott och ont. På gott eftersom vi då uppenbarligen behövs, men på ont för att vi är de enda ibland europeiska investerare som tillsammans med investerare från Asien, Mellanöstern och USA investerar i tillväxt under de här bolagen. Så lösningen med europeiska börser, den är svår tror jag. Men och på olika sätt främja tillgång till europeisk riskkapital tror jag är jätteviktigt. Det känns ju jättetråkigt att det ska vara så här, tycker jag. Men det finns ju AI-vinnare och intressanta techbolag på europeiska börser också, eller hur? Jo, men det finns det definitivt. Och jag investerar i mindre bolag, de mindre bolagen på börsen. Och de har inte haft samma muskler som de stora techjättarna att driva AI, men de har ju applicerat AI och kunnat använda det för att effektivisera sin produkt eller att erbjuda en effektiv tjänst som också har bidragit till högre försäljning eller att högre priser och liknande. Så att man ser det verkligen högt och lågt i bolagen. Och på samma sätt om du har en bubbla, som jag kan se då i AI, liksom, framförallt i det onoterade, det krävs väldigt mycket försäljning och väldigt stora vinster för att säkerställa de här värderingarna som är ibland nu. Men om du då som en del av noterade bolag kanske du har en tjänst i en nisch, du lägger någon AI-funktion på det och du faktiskt har kunder som är villiga att betala för det, då är ju inte det en bubbla. Nej. Då är det liksom affärsmässigt sunt. Nej, men för jag har ju exempel då så här, med ett av våra bolag i fonden som jag förvaltar är ju Lime som gör CRM-system, alltså kundrelationssystem, och de sitter ju på väldigt mycket data och det är också där som du har den liksom kraften, du kan få hävstång på ett AI-verktyg, att du kan effektivisera ena delen, vad gör du i produkterna, men också hur använder man AI i dagliga arbetet själva. Och där har ju de varit effektiva och framgångsrika på att driva den utvecklingen, och då framförallt inom sälj, marknad och kundservice då framförallt. Men om man tittar på ett annat bolag då som Karnov, ett annat innehav i fonden som lite enkelt uttrycker en liksom digital lagbok kan man säga. De gör tjänster och verktyg då för att digitalisera lagboken, så de har ett AI-verktyg då som de lanserade förra året.
för att kunna så att deras användare då kan slå upp praxis och lagar på ett väldigt effektivt sätt. Jag har också fått en demo i den här AI-tjänsten och där har vi sett verkligen att senaste kvartalen så har de har kunnat höja priserna och det har bidragit till organisk tillväxt. Vi såg ju aktiekurserna på både Lime och Karnov komma förbi här i bild. Det jag reagerar på är att Karnov gått otroligt bra sedan då förra året. Beror det på liksom, det man lyckas åstadkomma med den här AI-tjänsten? Ja, det har varit en av de primära drivarna till aktiekursen för att Karnov har historiskt haft en relativt låg, en ensiffrig organisk tillväxt. Men det som vi har sett nu, de lanserade sin produkt för ett år sedan, sin AI-produkt. Och bara senaste kvartalet så var den organiska tillväxten plötsligt 13% och den var till stor del driven av prisökningar. Men sen ligger det lite andra bitar i korten också. De gjorde ett stort förvärv för ett par år sedan med hög skuldsättning och det var mycket offline som skulle, transformativt förvärv helt enkelt. Men absolut så har AI varit en drivare i det här. Vi snackade om AI var en bubbla eller inte. Den här typen av ganska konkreta exempel på AI-förbättringar i företag är undantag från det antagandet. Nej, men alltså, om du hittar en applikation, antingen Karnov då eller ett stort bolag, hittar en applikation och det faktiskt fungerar och du då kan höja priserna eller sälja mer av det. Så länge det inte handlar om att kunderna testar och sen ger upp för att det inte fungerar. Om det funkar och du vill betala för det så klart att det inte är en bubbla. Liksom. Men intressant där också det är att det Karnov gör, du har ju flera onoterade bolag som har fått riskkapitalfinansiering både i Sverige och utomlands och väldigt mycket i USA också, där man då gör liknande saker. Så det ska bli intressant att se hur man i den noterade miljön kan de konkurrera rent innovationsmässigt med de som då inte är noterade. Det tycker jag väl också är spännande med då Karnov att de äger väl sin egen data på ett annat sätt kontra de andra bolagen. Och vad det då kan göra för skillnad i slutändan. Och just den legala aspekten att i det här AI-verktyget får källhänvisning och liknande. För det är klart att det är nog många som använder liksom ChatGPT som ett verktyg också. Men i ett skarpt läge så behöver man ju ha sin egen liksom, databas på det sättet. Men det är jätteintressanta aspekter just AI och hur också det stimulerar entreprenörskap och hur det kommer upp många nya konkurrenter på olika plan. Så att det målar ju om landskapet lite också. Men just då jag som tittar på mindre bolag på börsen och då jämför också med de större bolagen och hur kan ett bolag som säg Lime konkurrera. Salesforce och Microsoft erbjuder ju liknande tjänster men Lime riktar in sig på små bolag som kunder då. Men hur funkar den här dynamiken? Blir det tuffare för de mindre aktörerna och vad är fördelarna med att vara en mindre aktör då i liksom AI-världen? Och där kommer ju också fördelen fram av att du har öppna API-er. AI kan liksom alla använda på så sätt. Så att det finns ju fördelar som de små bolagen måste dra nytta av också för att vara konkurrenskraftiga. David och Goliat, reflektioner från dig? Nej, men alltså, som jag sa, det ska bli intressant att se hur det här utvecklas inom den onoterade miljön och i den noterade miljön. Och sen tror jag också att som jag har ju hört och träffat folk som lämnar Salesforce, som lämnar SAP och de här stora just för att det är för omständigt och för krångligt. Och det talar ju säkert till Limes fördel. Det gör det absolut. Men vad intressant också när du nämner det här med att man äger sin egen data. Jag menar, det går ju inte en dag utan att du har stämningar och uppgörelser och där alltså AI, de här stora LLM-bolagen framförallt, använder data på ett sätt som inte uppskattas av de som faktiskt har producerat den här datan då, så att om det är text eller bild. Och det kommer ju hända mer där innan det här sätter sig på ett sätt. Och det talar ju till exempel åt Karnovs fördel. Ja men verkligen. En annan aspekt som jag kom att tänka på när man satte sig ner och vi ska prata AI och det är något som du säkert också kan ha intressanta infallsvinklar på. Men just så här, konkurrensdynamiken. Då tar jag Lime som exempel igen då som är CRM-system, alltså front office-system. Och så ser man på värdekedjan så har man ERP-system som är back office-systemet då egentligen. Och men en hel del artiklar lyfter ju fram det här att AI gör att gränserna suddas ut
i värdekedjan, så att säga då att ett ERP-system och ett CRM-system då kan liksom de blir liksom direkta konkurrenter på ett annat sätt. Och det här handlar inte bara om liksom Lime eller just den här nischen, den här sektorn, utan det är lite så här, det är såna här saker som vi analyserar också som investerare, hur man ska se på hela konkurrensdynamiken egentligen. Nej, men det är jätteintressant. Jag förvånas och brottas lite med att det är alldeles för få i den onoterade miljön som diskuterar just värdekedjor. Dels i allmänhet, i mina egna investeringar de gör i fonder så handlar det mycket om innovationen, att man faktiskt liksom försöker bryta upp värdekedjan som den ser ut idag, förändra den på något sätt och ta sig in i den. Och där är det, jag känner igen det du pratar om, och för mig också inom generativ AI med OpenAI och de här stora språkmodellsbolagen och hela vägen från då Oracle och Nvidia och de som gör hårdvaran via LLM-bolagen till applikationsbolagen då, så är det fortfarande, tycker jag, väldigt otydligt vem som kommer tjäna de stora pengarna. Just nu är det Oracle och Nvidia och de som gör hårdvaran. Är det kategorin hackor och spadar alltså? Ja, från guldruschen typ. Liksom. Ja. Och sen så har du då LLM-bolagen som i ett perspektiv, i ett scenario skulle kunna bli mer liksom commodities. Där Alltså de inte själva chattfunktionen. ChatGPT, det som ligger under ChatGPT till exempel. Och alltså att de inte, det finns väldigt lite särskiljning mellan dem idag. Ena veckan är det en som är lite bättre, nästa vecka är någon annan och sådär. Och då finns det en risk att det där blir som bredband eller som telefonlinjen eller vad det nu är. Att det inte finns liksom något stort värde i det då. Nu försöker de att bygga varumärken och bygga tjänster på det där, absolut. Men för mig är det fortfarande väldigt oklart var pengarna kommer tjänas. Och hur långt bort är det innan vi får reda på det, tror du? Hade jag vetat det? Nej, men det är möjligt. Sen alltså för min del, så jag är ju inte alls övertygad. Jag menar, det Karnov gör till exempel då med språkmodeller eller Lime eller många av de andra då som bygger applikationer ovanpå här. Det är klart att det finns intressanta användningsområden och jag använder flera av de här tjänsterna själv dagligen på olika sätt. Men om man då pratar värderingen av de här stora onoterade AI-bolagen så bygger ju det på att de dels ska växa in i oändligheten i stort sett och sen också att de ska komma fram till någonting då som är en superintelligens eller artificial general intelligence, AGI som man pratar om då. Och jag har fortfarande inte sett något konkret exempel på hur man ska skala det på det sättet. Vilket innebär att AI kommer absolut att vara relevant framöver. Det kommer att hända jättemycket och vi måste förhålla oss till det, vi måste jobba med det. Men jag kan inte se hur generativ AI, som vi ser det idag, kommer kunna skala och bli de här stora generella intelligenserna då. Utan det kommer komma från något annat håll. Och vad händer då med bolag som OpenAI till exempel? Där finns det en bubbla, på börsen finns det potentiella och riktiga exempel på monetarisering. Enkelt uttryck. Nvidia då? Ja, jätteintressant. Jag menar, det är ett bolag, den succén har ju de jobbat på i över 30 år. Så att det är ett jättefint bolag, de är enormt duktiga. Och vad det gäller en värdering på det bolaget så är inte jag rätt person att svara på det. Det är väl en svar på kanske. Då ska jag svara på det ändå då. Nej, men alltså det bygger ju på, Nvidias försäljning bygger ju då på att de stora techbolagen som då bygger datacenter och så vidare, AI-bolagen som bygger egna datacenter, att de fortsätter investera i den takten. Och jag kan inte se, som jag sa nyss, hur man skalar språkmodeller så att det blir generella intelligenser. Och därför så måste det komma andra teknologier, andra synsätt på AI. Och om de synsätten inte inbegriper stora datacenter som tuggar data, då finns det ju en fara för Nvidias värdering såklart. Om de andra perspektiven inbegriper att man fortsätter bygga stora datacenter, då är ju Nvidia hyfsat safe. Jag tänker på att vi fick ju den här MIT-rapporten som skakade börserna lite grann för några veckor sedan. Men den här hispigheten återfinns inte i de här bolagen som eventuellt kan gynnas av AI då, eller hur? Jag tänker på Karnov och Lime då. Det är inte så att de skakar till när det här händer. Nej, det skulle väl inte direkt så på samma sätt. Utan, de tillhör väl de 5% då som... Ja. Nu är ju den rapporten lite sådär... Jo, men precis. Nej, men jag tror också att det kan väl också vara lite fördelen generellt med mindre bolag. Att ibland så
kan man gå lite under radarn på det sättet, eller man verkar i sin nisch och man går ju inte liksom i bräschen på samma sätt för liksom de här stora enorma investeringarna i infrastrukturen, utan du hittar sätt för att vara innovativ och använda AI-verktygen på ett effektivt sätt. Finns det inte någon slags bullshit-risk då, att alla småbolag idag vill låtsas att de använder AI? Bolagen du tittar på, är det inte lite för mycket AI-fluff? Är det svårt att skilja? Alltså, det är en viktig aspekt att ha med sig, för det är en risk för att alla ska ju prata om AI. Så att där är det ju viktigt att faktiskt se var bär det faktiskt frukt. Och i vissa bolag så är det mer tydligt än andra. Där är det viktigt för oss. Jag fokuserar på att investera i beprövade affärsmodeller och lönsamma bolag, så att inga liksom har förhoppningskaraktär. Men det blir ju viktigt, som i Kanoms fall då här, att vi ser att men den här AI-tjänsten, de har kunnat höja priserna, det bidrar till den organiska tillväxten. Det är ett väldigt bra exempel på hur vi vill att det ska reflekteras också i affären. Jag vill bara veta en sak. Ja, men det ser jag ju väldigt mycket. För typ 10-15 år sedan då skulle alla bolag vara gröna. Sen skulle alla bolag vara digitaliserade. Och de stämplarna har man ju sett hela tiden då. Jag har ju varit med så länge så att jag har ju till och med sett bubblor inom nanoteknik liksom för 20-25 år sedan. Och det är klart vi ser det nu också. Absolut majoriteten av alla bolag vi tittar på har ju en AI-komponent. Även om de jobbar mot energi eller om de jobbar mot bioteknik eller om det är IT då. Och dels så tror jag det är för att de tror att det är det vi vill höra. Och dels för att vi lurar oss själva lite, för det är det vi vill höra. Vi tror att vi vill höra det. Men också för att bygga ditt bolag. Bygger du ett bolag idag och bygger det på data, bygger det på dataanalys och på AI, så tror jag också att du kan hitta de här komparativa fördelarna som gör att du kanske lyckas. Då. Men bolag måste ju vara innovativa. Lite självuppfyllande. Ja, men precis, för att vara konkurrenskraftiga. Så att det blir ju liksom att man måste kämpa åt det hållet. Jag tycker ni har kämpat duktigt. Jag tyckte att det här var fullt av AI-substans och inte AI-fluff i alla fall. Men sista frågan som jag inte fick ställa, du har fått 2,5 sekunder på att svara på det. MIT-rapporten som sänkte sektorn för några veckor sedan, det var bara fluff, eller? Den var ju inte så substantiell som, det stod att 95% av alla AI-projekt leder inte någon vart. Riktigt så tydligt var det inte. Men det visar som sagt på att marknaden är lite nervös. Och man läser bara rubrikerna och inte hela rapporten. Enklast. Bättre då att titta på Börslunch. drygt 20 minuter idag utav substans och trevliga tilltal. Tillsammans med idag Niklas Bergman, Helene Groth och förstås Ellen Wiker och jag själv. Tack för oss. Vi ses igen imorgon. Tack. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.